i stugorna. Vi är kvar i samma. Vi ska bara se här. Jag tänkte att vi kunde göra så här. På denna. Eftersom vi inte kör med flackhackers så mycket så tror jag vi kan köra med scavenger. Så kastar vi granater. Då ska de fan dö. För att få... Warlord. En kill till med Fraggler Centex och en double kill. Och sen har vi ju... Oh, vi fick Red Dot Sight. Det var rätt bra. Då har vi... M16. 19 kills. Och 100 kills till med den, ja. Suppressor ska vi få en lite kills med, ja. Har vi någon basic? Nej. Där då? Nej, ett tag till. Ja, hej. Vi får helt enkelt göra det vi kan. Vi kan göra det vi kan. Det är Warlord då, va? Och M16. Men om vi kanske ska fokusera på Warlord först. Försöka få en double kill eller någonting. Med Semtex eller Frag. Så skulle det vara bra. Nu kör vi här då, va? Vi kör vår vanliga fina runda här. Spring. Tjup. Kolla här nu. Åh, hej. Vi fick en hitmark, det betyder att någon är här. Ja, de kämpar redan från början. Oh my god. Oh, herregud. De bara mosar. De bara springer rakt på. Oho. Fick vi den? Nej, dit vill jag inte springa. Det kunde vi inte få hand då. De är ju där inne allihopa. Han standing by, rimmar det. Nej, satan. Ja, jag har ju en gunship nu, men jag vill ju fortfarande ha en double kill med en nade. Och hej. Nej. Och han hade inget. Jag tror de är här nu. Det är en till där. Ta han då. Boom. Nej, jag får ingen kiss med granaten. Ah, satan, vi dog. Ja, då får vi ta vår gunship i alla fall. Fick vi en massa fina poäng för den. En kill. Två kills. Det gick fort. Så. Vi spanar här, ja. Nu spanar de där. Ah. Och en spanar där. Och en spanar där. Och en spanar där. Fick en dogs i vårt lag, vet du. Skjuter ner mig. Jag tror vi vinner snart då. Ja, relativt. Vi musar dem. Jajamän, det var slut. Vad blev det? 39-2. Oj, oj, oj. 19,5 i kode. Ja, det är den där Warlord Pro.
Jag kan inte få några keys. Får inga keys med granaterna. Jävlar vad det smäller. Lugna ner dig. 3900 fina poäng plus bonusen. Fick jag 5000. 6269. Ja, då är vi hälften ungefär. Ja. Men det är bra. Det är really bra. Jag tror inte vi fick någonting på Warlorden. Vilket är lite tråkigt. Jo, en fick vi. Det var bra det. En frag grenade till och sen en double kill. Det fixar nästa gång. Ha det bra. Hej.